Det gick ju bra fast det var störningar. Vi börjar med Ludvika. Hej Lars, SM4DQ 59 plus i Blåberget. 3686, kom. Tack för det, ni är också 59 plus 10 här i Ludvika. Kanonfint, tack så mycket. Jajamän, vi får se om vi QSY gör sen. Det var ju en störning här, hörde jag. Den gamla vanliga. Vi tackar för det Lars, 7344. Och vi beger oss till Sjuland, SM7 Helge, Petter, Kalle. Hej Juno, 59 i 3686, kom. Jajamän nu, du kör väl lite mer pulver än oss så att du går jättefint hit. Vi sitter och håller flugorna borta med varsin cigarr här vid Blåberget. Så att, ha det så gott Uno, så hörs vi. Det var SM6 Urban 4 portabel. Adam Helge Urban, hej Sven. 5-9 i Blåberget, 3686 kom. Lycka till. Tackar, 6 Urban 4 portabel. Är det det? Ja, 3689. 3686 ligger inte långt ifrån den här i Smedjebacken, så 3689 är det. Ja, tack. Då vände jag på siffran här, rackarns också. 3689, kan du annonsera ut det så att alla hör det, Lars? Kom. Roger, roger. Det är Blåberget vid Persbo, va? Stämmer det? Ja, roger, roger. Okej, jag lägger upp det på bloggen också. Ja, tackar. Det var ju bara HPK och AHU som jag körde innan. Tack så mycket för att du kom på det. Jag hade totalt missat det. 3689 alltså. 3689. SM6 Urban 4 portabel. Sigurd Martin 6 Urban 4 portabel i SMFF-3689 CQ44. Jaha, jag tyckte du sa QRG. Hej Ulf. SM5BRG ska vi ha i loggen då. 59 i 3689. Kom. Ja, tackar för det. De har varit så förutseende, länsstyrelsen eller kommunen, när det väl här satt. Det här var också utmärkt, samtidigt som det andra tror jag. Så vi hittar jättefina markeringar och en massa naturreservatstolpar här. Så jag är lite imponerad faktiskt över effektiviteten här. Beslutet på de här togs ju för en vecka sedan, så att de har varit ute i förtid. Ja, vi kör utan hörlurar, så vi lyssnar från radion så båda två ska höra. Så det är därför jag tyckte du sa QRG istället. Ha det gott Ulf, 7344. Hej hej, och CQ44 SM6 Urban 4 portabel. Då ber vi oss till Sundsvall. SM3 Johan Viktor Johan 59 i 3689 kom. Du får 59 tillbaka från Lars i Sundsvall 7344. Sigurd Martin 6 Urban 4 portabel. Där hade vi en till trea. Tre Adam Ludvig Rudolf missade jag på förra området, men hörde att du fick göra en på två moder. 5-9 får du, kom. Okej, QSL, 5-9 faktiskt, kom. Ja, kanon. Det är skönt att köra 80 på kvällen. Och dipolen här, den sitter ungefär 10 meter över vägen, för vi fick upp den i en sluttning. Och så är det en sjö nedanför här, så effektiv höjd mot norr är väl ungefär 20-25 meter över marken. Så vi kör fortfarande 5 watt här. Ha det så gott då, lycka till. Kanon, 7344 idag. Härligt, 7344, och så tar vi SM5 Cesar Bertil Niklas, 59 i 3689, kom. 59 tillbaka från 0080, 10 watt utifrån. Ja, kanon, vi kör 5 som vanligt, det ger inte mer den här radion, så att det hade varit kul att köra lite mer ibland också. Ha det gott, 73 och SM6 Urban 4 portabel i 3689. SM6 Martin, Viktor Erik. Hallå Sven, MVE, Sven Erik, så det väl, nu blev det helt fel i loggen. Det blev inte Martin, Viktor, Erik. Vi gör om det där, SM6 Martin, Viktor, Erik heter du. 5-9 får du i 3689, kom. 3689, finemang där, tack för det. 5-7 får du här nere i Ornunga. Ha det bra, 7344. Jajamän, en kall whisky hade inte varit fel just nu faktiskt. Det är varmt så det förslår här. Men vi sitter i skuggan och röker cigarr, så flugorna håller sig borta i alla fall. Ha det så gott Sven-Erik, vi hörs. Det var SM6 Urban 4 portabel. Jag ska hälla in i mikrofon, får vi se vad som händer. Ha det, 73, hej. Ja, gör det, så kanske det börjar regna här uppe. 73 44, SM6 Urban 4 portabel. SM6 Niklas, Johan Kalle.
SM6 Niklas Johan Kalle. Hej igen, 5-9 i 36-89, kom. Hur är Rickard? Lika starkt det går som vanligt. 5-9 plus plus i 36-89. Du får 5-9 plus plus av mig här och Peter i Mariestad. Sitter i telefon samtidigt också. Det går väl, ha det gott. Jajamän, du är vrålstark. 73-44, SM6 Oreban 4 portabel. Oj, nu har Marcus stigit i signalstyrka. SM7 Sigurd, Martin Sigurd, 5-9 från 36-89, kom. 2-1-3 sträcka, då får jag ju 3 watt till. Är det inte så? Du också 5-9 där, 59, så det går fint att dricka där. Så tack för era bidrag. Det tackar jag för det här, kom. Ja, tack själv. Det är motstationerna som gör nytta när vi sitter och myser, jag och Göran i pajlappen här. Ha det gott, 73-44 från SM6 Orban 4 portabel. Ha det så gott, hej då. Vi hade SM4, Yngve, Peter, Helge tyckte jag hörde i bakgrunden också. Hej Jan, 5-9 i 36-89, kom. Ja, hejsan igen Rickard och Göran också. 5-9 får du tillbaka ifrån Falun och Janne här då, i oktober 36-89. Och jag har en väldigt störning över dig, men du går faktiskt över den, så att som sagt, 59 får ni bägge två. Tackar jag, SM6 Urban 4 portabel, SM4 IPH 73-44. Jajamän, Göran kommer på här sen, så att ropa gärna in på honom när han kör också. Så får vi utökat poängen lite. 73-44, det var SM6 Urban 4 portabel. Där hade vi Adam Cesar Urban. Hej Uno. 5-9 i 36-89, kom. Tack för 36-89. Du är 5-9 i Malmköping, kom. Ja, roger. Vi får se om batteriet räcker och jag kanske får agera bänk åt Göran här, så kanske det blir några CBQ-zon härifrån också. Ha det gott. 73-44. Samma. 5-7, Tore, Filip, Johan. 7 Tore Filip Johan, hej igen. 5-9 i 36-89, kom. Ja, tack för det. Du får 5-8-58 i Nässjö, kom. Eller hej igen, jag tror inte jag körde dig från förra stället, men jag vet att Göran gjorde det i alla fall. Tack så mycket för 5-8, 73-44 från SM6 Orban 4 portabel. Var det Sigurd Adam 5 Adam tyckte jag lät som. 5-9 i 36-89, kom. För det är du, 5-9 i Björkling utanför Uppsala. Sture är namnet, kom. Ja, DXV, kan det vara så? Ja, det stämmer. Ja, jag går minnet med signaler. Men tack så mycket för det, Sture. Ha det gott, 73-44 från Rickard. SM6 Orban 4 portabel. SM0 Rudolf Viktor Xerxes, 5-9 i 36-89, kom. Ja, jag sänder inget tillbaka. Ha en bra kväll. Ja, 73-44, tack så mycket. Det var SM6 Orban 4 portabel. CQ44, SM6 Orban 4 portabel. Sigurd Adam 5, Adam Cesar Rudolf. Hej Gunnar, SA5 ACR 5-9, nu var du jättestark, kom. Tackar, jag tror nästan att jag driver bort den där digitalstörningen. Jag har inte hört den på någon minut nu. 73-44, SM6 Orban 4 portabel. CQ44, CQ44, SM6 Orban 4 portabel. SM6 Orban 4 portabel i 36-89, CQ44. CQ44, CQ44, SM6 Orban 4 portabel. SM6 Orban 4 portabel i 36-89, CQ44. Ludvig Adam streck Sigurd Adam 5 Adam Petter Rudolf streck mobil. Vad roligt, du får 5-7. 5-7 i SMFF-3689, kom. Ja, men vad kul Rickard. 5-7 ska jag skriva i bilen här. Det kommer in 5-2. Mitt QTH är 10 mil väster Oslo, kom. Jaha. Det var en bra bit. Ja, vi sa precis jag och Göran att vi fick upp antennen så högt här så att det var DX-höjd på den. Och den här tiden på dygnet så är det väl trevligt att köra väster Oslo. Det är ju en bit bort. Du ska ha det så gott där och kör försiktigt. LA SA5 APR mobil från SM6 Orban 4 portabel. Ja, tack ska du ha. Rickard. 73-44 SM6 Orban 4 portabel.
CQ 44, Sigurd Martin 6, Urban 4, portabel. Sigurd Adam 5, Bertil, Tore Bertil, hej hej. Back to basic, 5BTB, hej igen Lennart, 5-9 jättestark i 3689, kom. QSL 3689, ja 5-9 till att ta i, du får 5-5 för det går nästan så bra tycker jag va. Jättefint, har ni det bra? Jajamän, vi sitter här och bolmar på varsin cigarr, jag och Göran. Myggen försvann på en gång och flugorna också, så vi sitter med... Ja, det är faktiskt bara ett par tallar i vägen för solen som gör att vi har lite skugga här, annars är det sol runt omkring oss. Så vi mår som fisken i vattnet. Det är en sjö nedanför här och antennen sitter effektiv höjd 25 meter upp ungefär. Vi fick upp den på en liten kulle här. Så att det blir inte mycket bättre än så här, kom. Ja, jättebra. Kul att höra från dig. Hej med dig. 7344. Detsamma, 7344 från SM6 Orban 4 portabel. CQ44, SM6 Orban 4 portabel. CQ44, Sigurd Martin 6.